Hej och välkomna till en ny video här på kanalen. Idag tänkte jag prata om någonting som är väldigt, väldigt uppe på tapeten just nu. Och det gäller inte bara islandshästar utan det gäller även alla hästar i stort sett. Och det är klippa eller inte klippa sin häst. Det är ju nu i september, den 10 september. Och det börjar ju bli höst, det börjar bli kortare, det är mindre ljust på dagarna, det är mörkt fortare och det börjar bli lite kallare. Och som ägare till islandshäst så har jag insett att de sätter ju sin päls jättetidigt. Så har så mycket päls nu och det är för september. Och jag vet att han kommer sätta ännu mer päls. Och det är jätteomstritt här. Ska man klippa eller ska man inte klippa? Ska man klippa helt? Ska man klippa bara under halsen? Ska man bara klippa halvklippa? Och jag tänkte att i den här videon ska vi prata lite om vad jag tycker och varför jag gör som jag gör. Och lite för- och nackdelar med att klippa och inte klippa. Jag tänkte att jag ställer ett skåp. Jag gillar att prata med händerna så att det är bra om jag får händer fri. Jag ser mycket på Facebook nu på olika grupper där det är jättemånga som frågar klipper ni eller inte klipper. Och jag tycker det är så här. Det är så himla individuellt om du ska klippa din häst eller inte. Har du en häst som står på lösdrift, som står ute alltid. Klart att du inte kan klippa hela hästen om du sedan inte är beredd på att lägga på tecken och hålla på. Där är det jättebra att behålla det här fantastiska skyddet som pälsen faktiskt ger. Har du som jag däremot som har en häst som går in på eftermiddagarna, som rids i ett ridhus och som svettas väldigt mycket. Jag hade inte kunnat ha honom oklippt. Han svettas liksom direkt och det funkar inte då att han ska stå och vara blöt och kall i sin box hela natten. Därför har jag valt att klippa hela honom. Jag vet om att för att kompensera detta måste jag köpa tecken som väger upp all den här pälsen som jag tar bort. Jag klippte ju som sagt Tara i maj och var väldigt fundersam till det, för jag har alltid varit så här, jag tycker inte man ska klippa efter typ februari där, för där ska de ju ändå börja sätta sin sommarpäls till slut. Och då tänkte jag att om jag klipper av den pälsen han har så kanske han får en sämre sommarpäls. Och så tänkte jag att om det då blir en jättekall sommar, det bara regnar det kallt, så har han inte det skyddet. Men jag kan säga att det var det bästa beslutet jag tagit. Det gjorde sån skillnad för honom. Han satt ju sin sommarpäls sen och han har börjat sätta sin vinterpäls nu, så att det blev inget konstigt. Sen hade jag inte klippt om jag inte behövt göra det på sommaren, för jag tycker att de har ändå det naturliga skyddet i pälsen. Och de har ju mycket tunnare sommarpäls än vinterpäls. Så därför så har jag inte klippt på sommaren innan. Men jag tror att nästa år kommer jag antagligen att klippa i maj igen. Om jag känner att det blev liksom, det rann ner på hans ben av svett för att han blev så svettig i den pälsen. Och därför valde jag att klippa. Så till alla ni som funderar mycket på att ska klippa hästen, du gör som du vill. Du kan fråga andra för råd, men det är ibland bättre att bara göra att man känner att min häst blir jättetrött redan nu. Det är september, men den är jättetrött och den blir väldigt påverkad av den här pälsen. Klipp av den. Har du förutsättningarna att ta in din häst på nätterna? Jättebra. Har du den på lösdrift? Klipp inte så mycket för att den behöver pälsen när den är ute och när det börjar bli regnigt nu och är det kallt och så. Jag tänkte nu att vi ska göra så här, att jag ska fixa lite stallet så. Sen ska jag ta in Hava och så ska jag visa hur mycket päls han har. Och sen så ska jag rida och så ska jag visa hur det ser ut. Så att ni kanske får en bild av varför jag måste klippa snart. För att det är många som kan tro att säga, ja, klippa redan, varför skulle du klippa och ta bort naturliga skyddet på hästen? Absolut, det gör jag. Men jag är också beredd på att jag har tecken. Ni vet ju själva att jag har jättemånga tecken som jag kan lägga på för att kompensera bort den mängden päls jag tar bort. Så att ni ska följa med, så kan ni få se hur han ser ut efter ett ridpass. Så kanske ni får tumma varför jag klipper. Jättegärna berätta hur ni gör med era hästar. Klipper ni dem? Klipper ni inte dem? Klipper ni, halvklipper ni? Hur har ni er häst? Har ni den i stall? På box eller har ni den på lösdrift? Eller kanske ni har det på halvlösdrift eller någonting? Berätta jättegärna om hur ni har häst och om ni klipper eller inte klipper eller varför ni klipper. Det är jätteroligt att höra. Så nu ska vi rida och här står Halva in i ridhuset. Med sitt bruna PS-träns med pärlor, snyggingen och den nya gröna vojlocken. Nu ska vi se här nu. Jag ska försöka visa på något vis som ni kan se. Hur mycket päls han har. Detta är liksom tidig höstpäls. Så här ser han ut. Jag försöker gömma in mina fingrar. Så ut på halsen. Sen har han lite mindre på kroppen. Men det är fortfarande liksom mycket päls. Och nu ska vi rida ett helt vanligt ridpass. Och sen så ska vi se hur han ser ut efter passet. Så, nu har vi ridit. Vi ska se. Vi började rida 10 över i en halvtimme. Och vi har travat rätt så mycket och tultat rätt så mycket. Och jag hoppas att det syns här.
Så här svettig blir man. Jag vill gå i ridhuset en halvtimme. Hej, Stire. Jag tror till och med. Och så här skitig blir man också för att gå i ridhuset. Droppar det. Det droppar ju för sig. Ja, då kanske man ska klippa. Så därför så måste jag klippa. För att i september ser det ut så här. Då kan ni ju tänka i december hur det skulle se ut. Det går inte att ha en motklippt. Till exempel Malin som bara tänker halvklippa. Nej, jag ska inte klippa alls. Inte klippa alls. Jag är imponerad. Kolla på klippet. Kolla på stirrafluffet. Man ser här hur mycket päls de redan har satt. Han har slutat peta på det. Men han ska inte klippas. Nej, men han är inte så snyggt här. Nej, det blev ju... Du kan ju klippa. Men han blev biten där också. Jag trodde först bara det var ett sticket som gör när de gör lugnade. Nej, kolla Stira, han har blivit biten. Han bara, no, papa rat. Han bara, don't touch. Och min häst står kvar honom. Och biten. Ja, det tyckte du inte om. Nej, det tyckte du inte om. Dumma grimor, dålig timing. Står du kvar där nu? Nej, Malin tänker inte klippa alls. Vad är din tanke? Min tanke? Ja. Att det är gulligt. Alltså när det sen blir vår ja. Så är det så fint när det växer ut. Fast det är bara, fast havar växer ut skitsnabbt. Det är ordentligt att du klipper året runt. Typ. Ja. Det spelar ingen roll för det egentligen. Nej, jag måste. Aj. Oj, det beror på en god. När det man svettas så det droppar. Då är det inte snällt mot festen då för den var. Oklipp tycker jag. Du. Va? Skiter du i det? Ja, jag skiter i rida. Så kanske det löser sig. Så att alla gör som de vill. Men jag tycker att om en häst svettar så mycket. Eller man känner att den blir trött av att bli riden. Så ska man klippa oavsett vad experterna säger. Om ni kan se här så är han. Det har torkat. Men han är alldeles. Han svettats jättemycket. Jag tror faktiskt att klippat tidigare än vad jag tänkte. Man kan inte höra det så här. Och bli så här svettig på varenda pass. Hava, vill du bli klippt? Ja, snart vill du nog det. Jag tänkte jag skulle avsluta vloggen här. Och som sagt, som jag sa, att man får, såklart så gör man som man vill. Men jag kommer klippa Hava, vilket ni såg, för att han var jättesvettig. Och det är bara september. Ni kan ju tänka er det är sen då, om några månader. Men ni gör såklart som ni själva vill. Ni får jättegärna berätta hur ni gör. Hur har ni hästar? Har ni dem på box eller har ni dem på lösdrift? Och klipper ni eller klipper ni inte? Så tack för att ni tittade på den här videon, så ses vi nästa. Hej då!